Vill du veta hur du pratar om vädret på svenska? Det är precis vad vår podd handlar om. Idag lär du dig på enkel svenska hur du pratar om vädret. Hej, jag heter Erik. Och jag heter Lina. Varmt välkommen till vår podd för dig som lär dig svenska. Många undrar säkert nu. Varför är det så viktigt att prata om vädret? Det är enkelt. Svenskar älskar att prata om vädret. Vädret är perfekt för ett litet småprat på svenska. Man pratar om det på jobbet, med grannar eller bara i förbifarten. Jag minns när jag var ny på jobbet. Kollegor frågade mig: hur tycker du att vädret är idag? Och du visste inte vad du skulle säga? Precis! Jag hörde frågan men förstod den inte riktigt. Sådana situationer har jag också haft. I början visste jag inte ens vad väder betyder. Det är exakt därför vi gör den här podden. Så att du kan reagera tryggt i sådana stunder. Och prata avslappnat om vädret. Steg för steg och utan stress. Vi börjar med de viktigaste orden om vädret. Ord som sol, regn, dimma och värme är mycket viktiga i vardagen. Vet ni hur man använder de här orden? Ni känner säkert redan till många av dessa ord, men ofta använder nybörjare dem inte helt rätt. Just därför pratar vi också om de vanligaste felen när man lär sig svenska. Ni kommer att bli förvånade över vilka små fel till och med infödda talare gör. Sedan tittar vi på enkla meningar som man ofta hör och använder i vardagen. Vi pratar om hur man talar om vädret idag, igår och imorgon. Och vi visar er hur man kan starta ett samtal med vädret. I slutet får ni små exempel och en övning att göra med oss. Så kan ni använda det ni lär er direkt, så lyssna lugnt och var med. Erik, hur är vädret i Stockholm idag? Jag märkte det direkt i morse på väg till jobbet. Idag är vädret i Stockholm ganska fint. Solen skiner och det är inte för kallt. På vägen till jobbet var det riktigt skönt. Ja, det tyckte jag också. Det var ljust och torrt, så jag gick ut utan paraply. Igår var det helt annorlunda. Precis. Igår var det mulet och det regnade och jag blev genomblöt på väg till jobbet. Just det. Regn betyder att vatten faller från himlen. Många säger bara, det regnar. Idag regnar det inte. Idag är det torrt. Torrt betyder inget regn. Torrt är ett mycket viktigt ord i vardagen. När det är torrt kan man promenera bra. Eller så kan man cykla. Idag går det bra. Ett annat viktigt ord är soligt. Soligt betyder mycket sol. Idag är det soligt i Stockholm. Det ger bra humör. Ja, med sol känner sig många människor bättre. Igår var det inte soligt. Då var himlen grå. Man säger grå när många moln finns. Då är det lite ljus. Just det. Då känns dagen ofta längre. Idag är det också lite varmare än igår. Varm är motsatsen till kall. Igår var det ganska kallt. I morse var det behagligt. Inte för kallt och inte för varmt. Behagligt är ett bra ord för vädret. Med de här orden kan man redan säga mycket om vädret. Och just så pratar många i vardagen om vädret. Nu har vi pratat om hur vädret är. Men ofta säger människor också vad de tycker om det. Ja, man säger inte bara hur vädret är, utan också hur man känner sig. Jag gillar soligt väder mycket. När solen skiner får jag direkt bättre humör. Det känner jag igen. Jag går då gärna en promenad eller träffar vänner.
När det regnar känner jag mig ibland trött. Det är likadant för mig. Regn gör mig lugnare, men ibland också lite långsam. Trött betyder att man har lite energi. Precis, då säger jag ofta vädret gör mig trött. Jag gillar inte hetta så mycket. Hetta är när det är mycket varmt, ofta på sommaren. Ja, om det är för varmt stannar jag hellre inne. Jag också. Då säger jag ofta det är för varmt för mig. Men jag tycker om svalt väder. Svalt betyder inte varmt, men heller inte kallt. Precis. I svalt väder kan jag arbeta bra. Nu pratar vi om årstiderna. Det är ett ämne som många gillar att prata om. Ja, det finns 4 årstider. Vår, sommar, höst och vinter. Och alla har sina favoriter. Min favoritårstid är helt klart våren. Efter vintern känns allt lättare. Det blir sakta varmare, dagarna blir ljusare och jag får mer energi igen. På våren är jag ofta ute. Jag promenerar, träffar vänner och sitter gärna ute på ett café. Vädret gör mig då på gott humör. Det kan jag förstå. För mig är hösten den finaste årstiden. Jag gillar den friska luften och det lugna tempot. Det är inte längre varmt, men heller inte riktigt kallt. På hösten går jag ofta långa promenader. Ibland i parker eller skogar. Färgerna är vackra och jag kan tänka bra. Jag gillar också sommaren, men bara till en viss gräns. Blir det för varmt blir det jobbigt. Ja, hetta kan göra en trött. På sommaren försöker jag göra saker tidigt på morgonen eller på kvällen. Mitt på dagen stannar jag ofta inne. Och sedan kommer vintern. Ärligt talat gillar jag inte vintern så mycket. Jag känner likadant. Det är kallt, dagarna är korta och det blir tidigt mörkt. Precis. Mörkt betyder att det finns lite ljus. Det påverkar ibland humöret. Därför gör vi ofta något speciellt på vintern. Vi brukar då flyga på semester. Till ett varmt land? Ja, precis. Sol, värme och ljus. Det hjälper mycket mot vintern. När vi pratar om vädret tänker vi ofta på Sverige. Men i andra länder är vädret mycket mer extremt. Ja, det stämmer. Det finns länder där det nästan alltid är kallt. Till exempel i mycket nordliga länder. Där är det extremt kallt på vintern. Ofta med snö och is. Extremt kallt betyder att det är mycket kallare än här. Ibland minus 20 grader, eller ännu kallare. Precis. Jag var en gång i ett land där det nästan var mörkt hela vintern. Solen visade sig knappt. Det kan vara väldigt jobbigt. Lite ljus gör många människor trötta. Ja, det märkte jag. Man stannar mycket inne och går lite ut. I andra länder är det tvärtom. Där är det extremt hett. Till exempel i ökenområden. Där kan det bli över 40 grader på sommaren. Extremt hett betyder att man knappt kan gå ut. Många stannar då inne på dagen. Precis. Där lever man ofta annorlunda. Man går ut tidigt på morgonen eller på kvällen. Jag har vänner i ett mycket varmt land. De säger ofta, på dagen är det för varmt för allt. Det visar tydligt hur vädret påverkar vardagen. Ja, vädret bestämmer hur människor lever, arbetar och planerar sin tid. I mycket kalla länder är varma kläder viktiga. I mycket heta länder behöver man skugga och mycket vatten. Dessa ord hör man ofta när man talar om extremt väder. Och de hjälper oss att förstå andra länder bättre. Precis.
När man pratar om väder pratar man också om kultur. Och om människors vardag. Det gör samtal spännande. Och väldigt lärorikt. Nu har vi pratat mycket om vädret. Men i vardagen börjar allt ofta med en enkel fråga. Precis, man frågar bara om vädret. Och så är man redan i samtal. Det händer ofta ute. Till exempel i parken. Ja, i parken har jag startat många samtal. Jag också. Jag minns en promenad på eftermiddagen. Jag satte mig på en bänk och någon satte sig bredvid. Och hur började du? Väldigt enkelt. Jag sa: fint väder idag, eller hur? Det är en perfekt start. Personen log och sade: ja, äntligen sol. Precis så går det ofta till. Man håller med eller säger sin åsikt. Sedan sade jag: igår var det mycket kallare. Och då jämför man. Ja. Samtalet fortsatte helt av sig själv. Jag gör likadant. Jag säger ofta, idag är det riktigt behagligt. Behagligt är ett ord som många använder. Ja, för det är positivt. Inte för kallt, inte för varmt. Man kan också fråga: kommer du hit ofta? Eller så stannar man vid vädret. Till exempel: hoppas att vädret stannar så här. Sådana meningar hör man väldigt ofta. Och de känns naturliga. Vi har nu pratat om hur man pratar avslappnat om vädret. Om sol, regn och fina dagar i parken. Men ibland är vädret inte bara småprat. Precis. Ibland blir vädret extremt. Då pratar man inte längre bara om bra eller dåligt väder. Då pratar man om naturkatastrofer. Naturkatastrofer är händelser när naturen är mycket stark. Till exempel kraftigt regn, stark hetta eller svåra stormar. Eller översvämning när mycket vatten kommer. I sådana stunder förändras vardagen. Vägar stängs, människor stannar hemma. Och plötsligt pratar alla om vädret. Men på ett helt annat sätt. Jag minns en sommar med extrem hetta. Ja, jag också. Det var väldigt hett i flera dagar. Hetan var jobbig. Många var trötta. Vissa kunde sova dåligt på natten. Då pratar man inte längre avslappnat. Man säger till exempel, vädret är farligt. Eller, det här är inte normalt. Kraftigt regn kan också vara farligt. Ja, om det regnar för mycket blir det översvämningar. Översvämning betyder att vatten täcker allt. Sådana ord hör man ofta i nyheterna. Och även i vardagen. Folk säger då: har ni sett översvämningen? Eller, hos oss var stormen väldigt stark. Erik, du sa nyss att väder och natur ibland kan vara extrema. Har du upplevt något sånt själv? Ja, det har jag. Jag upplevde en jordbävning en gång och det glömmer jag aldrig. Det var tidigt på morgonen. Jag låg fortfarande i sängen och skulle just stiga upp. Plötsligt kände jag att allt rörde sig. Först mycket svagt, sedan starkare. Sängen skakade, golvet kändes konstigt och jag hörde ljud från lägenheten. I det ögonblicket var jag mycket förvirrad. Jag visste inte genast vad som hände. I några sekunder stod jag bara där och tänkte: vad är det här? Förstod du direkt att det var en jordbävning? Nej, först efter några sekunder. Då förstod jag: det är ingen vind och ingen lastbil ute. Hela huset rör sig. Jag reste mig snabbt och gick ut. På gatan stod redan många människor. Alla såg på varandra. Ingen sa mycket. Man märkte att alla hade upplevt samma sak.
Vissa var rädda, andra mycket lugna. Själv var jag spänd, men också väldigt uppmärksam. Hur länge varade det? Egentligen bara kort, kanske 10 sekunder. Men i stunden känns det mycket längre. Sedan blev det plötsligt helt tyst. Inget mer skak. Inga ljud. Jag andades djupt och insåg att inget hemskt hade hänt. Hur kände du dig efteråt? Lättad. Och också lite eftertänksam. I sådana stunder märker man hur liten man egentligen är. Det kan jag förstå. Din berättelse visar bra hur stark naturen kan vara. Och det påminner mig om en egen upplevelse som jag aldrig kommer att glömma. Verkligen? Var var det? Jag var en gång långt norrut, nära Arktis. Där upplevde jag extrem kyla, mycket starkare än jag känt tidigare. Det var vinter och temperaturen var mycket låg. Efter bara några minuter ute gjorde mitt ansikte och mina händer ont. Luften var så kall att varje andetag brände. Det låter väldigt intensivt. Ja, det var det. Jag hade flera lager kläder på mig, men ändå frös jag hela tiden. Allt var tyst och snön dämpade varje ljud. Under den tiden lärde jag känna inuiter som bor där. För dem var detta väder normalt. De var lugna och mycket avslappnade. Hur klarade de kylan? Helt naturligt. De visste precis hur man rör sig, hur man klär sig och när man ska vara ute. Jag märkte hur mycket erfarenhet de har av naturen. Vi satt tillsammans och pratade. De berättade att kyla där hör till vardagen. För mig var det extremt, för dem var det normalt. Det är en stor skillnad. Ja, denna upplevelse visade mig hur olika människor upplever väder och hur mycket det beror på platsen och livet. När jag idag säger där var det mycket kallt så betyder det mycket mer för mig. Det märks. Innan vi fortsätter vill vi veta något om er. Skriv gärna i kommentarerna var ni kommer ifrån. Och berätta hur vädret oftast är hos er. Är det ofta kallt eller mer varmt? Regnar det mycket eller skiner solen ofta? Ni kan skriva helt enkla meningar. Till exempel, jag kommer från Spanien. Hos oss är det ofta varmt. Eller, jag kommer från Polen. På vintern är det mycket kallt. En eller två meningar räcker helt. Vi är verkligen nyfikna på hur vädret är hos er. Kanske hittar ni också likheter med andra. Vi ser mycket fram emot era kommentarer. När vi pratar om vädret handlar det ofta inte bara om sol eller regn. Sant. Det handlar också om hur vi känner oss. Precis. Vädret påverkar vårt humör mer än vi tror. Särskilt dåligt väder märks snabbt i vardagen. Ja. När det är grått länge, regnar eller lite sol finns blir många lugnare. Eller tröttare. Precis. Många säger då, jag är inte på topp idag. Inte på topp betyder att man har dåligt humör. På vintern hör man det extra ofta. Ja, det finns till och med ett ord. Vinterdepression. Det betyder att några blir ledsnare eller orkeslösa på vintern. Orkeslös betyder att man har lite energi. Många märker det inte medvetet. Men man ser det i vardagen. Till exempel i samtal. När vädret är dåligt pratar folk mer om det. Precis. Regn blir då ofta första ämnet. Man säger då regn igen. Eller, det här vädret tar musten ur mig. Vi har precis pratat om hur mycket vädret påverkar vårt humör.
Och just därför påverkar det också vårt beteende. Ja. I vardagen använder många vädret som en liten ursäkt. Det låter negativt, men är helt normalt. Väldigt ofta hör man fraser som "i det här vädret" Till exempel, i det här vädret stannar jag hellre hemma. eller "i det här vädret har jag ingen lust att gå ut". Dessa meningar hör man väldigt ofta, särskilt vid regn eller kyla. En annan typisk fras är "på grund av vädret" Till exempel, på grund av vädret kommer jag lite senare. eller "på grund av vädret har jag skjutit upp mötet". Då är vädret orsaken. Precis. Och det accepteras oftast. Ja, ingen tycker det är konstigt. Vid dåligt väder är många människor långsammare. Man går långsammare Man arbetar långsammare. och man planerar mindre. Jag märker det hos mig själv. Jag också. När det regnar säger jag ofta till mig: idag tar jag allt lite lugnare. Eller, idag är en dag för att vara inne. Att stanna inne är väldigt vanligt vid dåligt väder. Man stannar hemma, tittar på en film eller läser. Och om man ställer in något säger man ofta: inte idag, i det här vädret. Det låter vänligt och begripligt. Ja, vädret tar bort pressen. Man behöver inte förklara sig länge. Precis. Alla känner igen känslan. Och vid fint väder är det tvärtom. Då hör man fraser som: i det här vädret måste man ut. Eller, på grund av det fina vädret går jag en promenad till. Vädret sätter alltså ofta tonen. Sätta tonen betyder att något bestämmer hur dagen blir. Och det händer helt automatiskt. När vädret är extremt hör man ofta vissa fraser i nyheterna. I radio eller på TV dyker de upp hela tiden. Ja, dessa fraser är oftast korta och tydliga. Därför passar de bra att öva på. En typisk fras är till exempel: det kom kraftigt regn. Det betyder att det regnade väldigt mycket. Eller man hör, många vägar är avstängda. Avstängd betyder att man inte kan köra eller gå där. Vid extremt väder hör man ofta: läget är svårt. Det betyder att situationen är problematisk. Sådana fraser låter kanske allvarliga, men de är mycket praktiska. Man hör dem i vardagen och i samtal. En bra övning är att lyssna på väderprognosen. Där hör man många viktiga ord. Till exempel regn, storm eller hetta. Också tidsord som idag eller imorgon kommer ofta. Du behöver inte förstå allt. Det räcker att känna igen enstaka ord. Precis, du kan komma ihåg en fras och säga den igen senare. Eller skriv ner frasen kort. Det hjälper vid inlärning. Så vänjer man sig långsamt vid språket. Och man lär sig hur man pratar om vädret. Tidigare var det en fast del av min rutin att titta på nyheterna varje dag. Oftast på kvällen efter jobbet. Verkligen. Såg du hela sändningen eller bara en del? Oftast bara de viktigaste nyheterna. Och sedan tittade jag alltid på väderrapporten. Det är intressant. Varför just väderrapporten? Väderrapporten var lättare för mig att förstå. Många ord upprepades och jag kunde följa talaren bra. Betyder det att din hörförståelse blev bättre? Ja, precis. Jag hörde liknande meningar varje dag. Till exempel, imorgon blir det soligt
eller det blir regn i norr. Lyssnade du aktivt eller bara passivt? Båda. I början lyssnade jag bara, senare sa jag några ord med. Och hjälpte det dig i vardagen? Ja, mycket. Jag märkte att jag förstod samtal om vädret bättre. Även småprat blev lättare. Det låter som en bra studierutin. Ja, det var ingen stress. Det var bara en del av min dag. Och precis så ska lärande vara. Ja, regelbundet men avslappnat. Ett annat tips är att medvetet ta in vädret i vardagen. Man kan varje morgon kort tänka på hur vädret är och sedan säga en enkel mening. Det gör jag också ofta. Jag säger högt för mig själv. Idag är det kallt och mulet. Även om jag är ensam hjälper det mycket. Att tala högt är viktigt eftersom man vänjer sig vid meningarna. Huvudet och munnen arbetar ihop. Så känns svenskan naturligare. Ett annat bra tips är att skriva små anteckningar. En mening räcker, till exempel i mobilen eller på en lapp. Precis. Förr skrev jag ofta ner enkla vädermeningar. Till exempel, imorgon blir det varmt eller idag regnar det mycket. Så kopplar man tänkande och skrivande. Man märker snabbt att många ord upprepas. Det ger trygghet. Ett annat tips är att prata med andra om vädret. Även korta samtal hjälper mycket. Man behöver inte prata länge. Ja, en mening på kontoret eller i trapphuset räcker. Till exempel, riktigt kallt idag. Många svarar automatiskt. Så blir det ett litet samtal utan press. Man övar svenska utan att tänka på det. Det känns bra. Viktigt är att öva regelbundet. Hellre en liten mening varje dag än sällan långa övningar. Så håller man igång. Precis. Små steg ger mer. Och vädret är perfekt eftersom det finns varje dag. Och eftersom alla pratar om det så blir svenskan en del av vardagen. Därmed närmar vi oss slutet av det här avsnittet. Idag har ni lärt er hur man pratar om vädret på svenska, från enkla ord till små samtal i vardagen. Vi hoppas att ni har märkt att vädret är ett lätt och fint ämne. Man kan börja samtal med det och öva svenska på ett avslappnat sätt. Kom ihåg, ni behöver inte vara perfekta. En enkel mening räcker ofta. Använd vädret i vardagen. Lyssna på väderprognosen, tala högt eller prata med andra om det. Om ni gillade det här avsnittet, lyssna gärna på våra andra poddar. Där finns många ämnen för vardagen. Skriv gärna och berätta vad ni tyckte om podden och säg vilka ämnen ni önskar. Tack för att ni var med idag. Vi blir glada om ni lyssnar igen nästa gång. Till nästa gång. Hej då och ha det bra!